Kan ni klappa lite, hjälpa till och klappa takten här. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ah.
aldrig någonsin mer. Eller varför möte redan bestämt långt innan vi föds. Vem vet inte du, vem vet inte jag. Vi vet ingenting nu, vi vet inget idag. Vem vet inte du, vem vet inte jag. Vi vet ingenting nu, vi vet inget idag. Tack så mycket, Tanja. Tack. Ja, ni får höra Tanja.